Så, välkomna hit alla. Klockan är 11, så att det är dags att sätta igång. Det handlar om sommarpenningpolitik och det är Marianne Sehn och jag som ska gå igenom genom det. Vad vi behöver göra för närvarande det är att hålla mycket låg ränta för att inflationen ska stiga mot 2%. Och det här idag handlar egentligen om tre saker. Det första är att inflationen är för låg. Inflationen har blivit lägre än vad vi har väntat oss och bedömt tidigare. Och därför vill vi få upp inflationen till 2%. Och det kräver då att räntan är lägre än vad den har varit tidigare. Och att den kommer att vara så ett bra tag till. Den andra saken som det här handlar om idag det är att konjunkturen ser bra ut. Sverige går mot bättre tider. Och Sverige går mot allt bättre tider de närmaste åren. Och samtidigt så har vi ett läge där hushållen lånar för mycket. Och den frågan måste också då hanteras, men framförallt hanteras av andra. Om vi börjar med inflationen så är det så här att under en ganska lång tid vid det här laget så har vi haft en låg inflation i Sverige. Om man tittar på de olika komponenterna så är det inte så att det är enbart något enskilt prisökning som har varit låg utan det är en ganska bred nedgång i inflationen. Och därutöver så har vi haft oväntat låga utfall de senaste månaderna. Och det här sker då mot bakgrund av att vi också har en lägre inflation i omvärlden. Det här är ju inte ett läge, en situation som är helt annorlunda jämfört med många andra ställen i världen också. Och det här betyder då att för närvarande så har vi haft och vi har ett tydligt lägre inflationstryck i Sverige än vad vi har räknat med. Och det är då någonting som vi har att förhålla oss till och fundera på dels vad det kan bero på och hur vi då ska se på penningpolitiken när vi blickar framåt. Som jag sa så kommer konjunkturen att fortsätta att stärkas. Det här innebär att inflationen så småningom stiger. Men vi har det här ovanliga läget att inflationen samtidigt som konjunkturen stärks är låg och då har vi att hantera det. Och det betyder om man översätter detta till penningpolitik att vi har en mycket låg ränta för att inflationen ska stiga emot målet. Och räntan behöver vara ännu lägre än vad den har varit tidigare och därför sänks då räntan till med en halv procentenhet till en kvarts procent 0,025. Det här innebär också att om man blickar framåt så kommer vi framåt 2015 och inte minst 2016 befinna oss i ett historiskt ganska ovanligt läge där å ena sidan inflationstakten kommer att vara kring 2% och andra samtidigt som konjunkturen är balanserad och vi har i ett historiskt perspektiv väldigt, väldigt låg ränta. Och det är då något som gäller i många andra länder men det är också en ovanlig kombination av ränta, inflation och tillväxt i ekonomin. Om vi tittar på inflationstakten på annat håll i världen, man kan plocka ut ett antal olika länder på lite olika sätt. Men här så har vi euroområdet, USA och också en handelsvägd inflationstakt när det gäller då Sveriges viktigaste handelspartners. Den röda kurvan där. Så ser ni att alla de här följer varandra ganska väl och att inflationen har trendat neråt under några år. Och samtidigt så kommer då inflationen att vara ganska låg men dra sig uppåt under den här tidsperioden. Det är naturligtvis någonting som är viktigt för svensk ekonomi eftersom i en liten utrikeshandelsberoende beroende ekonomi påverkas vi naturligtvis ganska mycket av vad som sker i vår omvärld. Samtidigt så ska man då komma ihåg att efterfrågan i Sverige också varit låg och företagen har inte haft det helt enkelt när det gäller att skicka prisökningar vidare till konsumenterna. Vi håller på för närvarande att rota i just den frågan och vi har gjort en enkätundersökning som dessvärre inte är färdig till idag utan den kommer senare komplett i början på hösten där vi har frågat 1500 företag hur de ser på tingens ordning när det gäller det här. Och den bild som tecknas i den analysen som ju fortfarande pågår
är ett stöd för vad vi har våra funderingar sedan tidigare. Där vi då ser normala kostnadsökningar å ena sidan. Men samtidigt har de normala kostnadsökningarna inte översatts till prisökningar, utan det sker då i kombination med låga prisökningar. Det här leder till pressade marginaler därför att man har haft svårt att skicka de här kostnadsökningarna vidare i systemet. Och det är två faktorer som då spelar roll i det här sammanhanget. Det ena är en svag efterfrågan. Och det andra är en kraftig konkurrens både i Sverige men inte minst då utomlands. Och den här kombinationen den stöder då den analys som vi har gjort, att inflationstrycket i svensk ekonomi har varit och är för närvarande lågt. Samtidigt så är det så att det finns en del indikatorer som också tyder på att när det gäller sig företagens prisplaner, att man då räknar med att börja höja priserna så, efter ett tag här. Och det är kanske inte så konstigt därför att man kan inte ha pressade marginaler hur länge som helst, utan någon gång i något skede, förutsatt att efterfrågan stiger i den svenska ekonomin, så kommer man att skicka de prisökningarna vidare till slutkonsumenter. Och att det finns skäl att tro att det kommer att inträffa dels som en konsekvens av penningpolitiken men också som en konsekvens av den allmänna konjunkturutvecklingen, det tycker jag bekräftas av att så vitt vi kan se kommer konjunkturen att fortsätta att förbättras. Återigen, om man jämför Sverige här med våra handelspartners, så ser ni att de här tillväxtsiffrorna de är ganska lika, vilket ju inte är så förvånande. Så har det också varit många gånger tidigare. Dock om man blickar framåt så är det så att tillväxten är rätt ojämn i världen i så mått att USA går ganska bra, kommer sannolikt att gå allt bättre. I Storbritannien går det också bra, där är konjunkturbilden sig någorlunda likartad med den amerikanska. Och samtidigt så har vi då den här tudelningen i den meningen att när det gäller utvecklingen inom EMU, utvecklingen i Europa, där så pågår också en konjunkturåterhämtning, men det är en långsam sådan. Och det påverkar då naturligtvis också Sverige till en del eftersom vi har mycket, mycket handel med EMU-området. Samtidigt då, om man i en sån här värld där efterfrågan stiger håller en låg ränta, så skjuter det naturligtvis på när det gäller efterfrågan i den svenska ekonomin. Det här leder också till en bild så vitt vi kan se av en starkare arbetsmarknad de närmaste åren. Återigen kan man illustrera på många olika sätt. Om man tittar på den här bilden där vi har sysselsättningen till vänster, så ökar sysselsättningen ganska stadigt under den här prognosperioden. Det är en konsekvens av att när efterfrågan stiger så ökar också efterfrågan på arbetskraft. Och när efterfrågan på arbetskraft ökar så stiger sysselsättningen. Och det leder då sen i sin tur att arbetslösheten gradvis faller under hela den här prognosperioden som vi ser framför oss. Och summerar vi då detta när det gäller konjunkturutvecklingen och den mycket låga ränta som vi ser framför oss. Då stiger inflationen efter ett tag här mot målet på 2%. Och det är kanske inte så konstigt heller i den meningen att när sysselsättningen stiger då ökar också lönerna snabbare. Och när efterfrågan stiger så blir det lättare för företagen att höja sina priser. Och det här betyder att vi räknar med då i vår prognos att någon gång i början av 2016 så kommer inflationen att vara uppe vid eller i närheten av 2% igen. Samtidigt så är det så att när man går igenom en sån här period med låg inflation så är det viktigt att se till så att inflationsförväntningarna är väl förankrade. Här om man då tittar på grafen som är längst till höger där man ser inflationsförväntningarna på 1, 2 och 5 år, så under hela den här perioden när inflationen har varierat ganska kraftigt från topp till botten, femårsförväntningarna legat på eller väldigt nära 2%.
Och genom att föra den penningpolitik som nu förs så kommer det fortsättningsvis rimligen att vara på det sättet, eftersom inflationen kommer att återgå till 2%. Och det här är då någonting som är viktigt när det gäller förväntningarna i svensk ekonomi, när det gäller prisbildning i största allmänhet och när det också gäller förväntningar när det gäller lönesättning. Samtidigt så är det ju så att hög och växande skuldsättning skapar risker för närvarande, därför att med en lägre ränta så är det lättare att låna, och då lånar man högst sannolikt mera. Så att lägre ränta bidrar till högre inflation, men det bidrar också till att öka risken i den svenska ekonomin när det gäller att hantera den frågan. Vi har diskuterat den här frågan i många år och påtala att det är angeläget att den här frågan löses. Därför att jag tror inte att någon vill att det här ska ta en ända med förskräckelse. Därför att trampar vi snett här i Sverige, då leder det längre fram till fallande tillväxt, hög arbetslöshet. Och om historien ska vara någon vägledning när man trampar snett i sådana här sammanhang, så tar det normalt sett många år innan man då gräver sig ur den gropen. Och det innebär att därför så är det angeläget och det är ganska akut att ansvariga tar itu med de här frågorna på ett sådant sätt så att skuldökningen inte fortsätter rakt fram. Och det fungerar inte att längre hävda att this time is different, som man brukar säga i de här sammanhangen, utan den här frågan måste hanteras. Samtidigt så är det ju som alltid även denna gång när det gäller det här med räntebana, att den är en prognos, den är inte ett löfte. Den låga räntan och den låga inflationen gör att penningpolitiken nu inriktas på att hålla räntan låg här framöver. Sen kommer räntan att stiga gradvis mot slutet av 2015. Men som vanligt så kan man ju inte veta alltid vad som händer, inte minst i vår omvärld. Skulle det vara så att det blir ännu mer bekymmer, sig inom Europa, ja, då är det väl mest sannolikt att efterfrågan blir lägre än vad vi tror och räntehöjningar drar ut på tiden. Å andra sidan, skulle det vara så att säg kreditutbudet i Sverige ökar ännu snabbare än vad vi tror, eller för den delen på annat håll, därför att återhämtningen på annat håll i världen blir snabbare och kraftigare än vad vi har räknat med, ja, då får man räkna med att inflationen stiger snabbare än vad vi har trott. Och då leder det naturligtvis också då till förändringar åt andra hållet. Och det här betyder att vi har en period framför oss här som har en startpunkt som är ganska ovanlig. Det vill säga, vi går mot ett läge där räntan är väldigt låg, samtidigt som vi räknar med normaltillväxt och en inflation på 2% längre fram. Och eftersom det är ett ovanligt läge, ja, då får man naturligtvis vara beredd att hantera det om det blir väldigt annorlunda än vad vi har föreställt oss. Men summa summarum så är läget i dagsläget det att vi behöver hålla en mycket låg ränta för att inflationen ska stiga mot 2%. Och för att hantera det så är det då, så har då räntan sänkts till en kvarts procentenhet, och räntan har då sänkts med en halv procentenhet givet den diskussion och det beslut som vi fattade igår. Tack. Stefan Ingves, ni säger idag att tillväxten i år väntas bli 2,2%, 3,3% nästa år. Det är ju ändå en hyfsad fart på återhämtning, kan man säga. Ändå så väljer ni idag att sänka räntan med ett större steg än vad ni brukar sänka. Men varför det? Ja, det är en god återhämtning. Men samtidigt så har vi gång på gång fått revidera ner vår inflationsprognos, därför att inflationen har blivit lägre än vad vi
och många andra har väntat sig. Och då måste vi hantera den frågan, därför att vi har ett inflationsmål på 2% och då är det viktigt att få upp inflationen till 2%. Så det är inte lite sent att komma med en så pass stor räntesänkning nu, så pass långt in i en konjunkturuppgång? Den bedömning som vi har gjort, det är att inflationstrycket är lägre än vad vi har räknat med tidigare, och då har vi tagit hänsyn till det och tagit konsekvenserna av den bedömningen, och då var det rätt att sänka räntan. Så det är då för att kompensera 3 års misslyckande med att uppnå ert inflationsmål som gör att ni tar till den här åtgärden idag, och att ni också kan se sviktande, ska jag säga, förtroende för ert inflationsmål. Men vi har ett inflationsmål på 2%, och vi har alltid jobbat ut efter att få upp inflationen till 2% om vi ligger under, eller få ner inflationen om vi ligger över. Nu har vi haft en period här bakom oss när inflationen har legat under 2%, och då är det angeläget att vi får upp inflationen igen till 2%. Du, hushållens höga skuldsättning, som ni ju tidigare har använt som ett argument för att låta räntan vara oförändrad. Hushållens lånande fortsätter ju att öka. Är inte hushållens skuldsättning lika viktig längre för er räntesättning? Ja, räntan räcker inte till allt i alla lägen. Hushållens skuldsättning är ett fortsatt bekymmer, och det lyfter vi också fram i rapporten och noterar det. I det här fallet så behöver vi få upp inflationen till 2%. Det har vägt över, men samtidigt så är vi väldigt noga med att påpeka, vilket vi har gjort många gånger tidigare, att hushållens skuldökningstakt är inte långsiktigt hållbar. Och då måste andra hantera den frågan på ett sådant sätt så att vi får bättre balans på den kanten. En sista fråga, Stefan Ingves. Hur glad är du idag åt det här beslutet? Du blev ju nedröstad och var tvungen att reservera dig för att du ville bara ha en sänkning med 0,25%. Vi är ju 6 personer som ska fatta de här besluten, och vi har ett regelverk som är sådant att det gäller att väga ihop det här på lite olika sätt. Det innebär då att över tiden så har det varit en lång rad olika synpunkter från andra. Och det här är helt i enlighet med den beslutsform som vi har när det gäller att driva penningpolitik i Sverige. Låt mig samtidigt då betona här att vi pratar snarare om nyanser än någonting annat. Därför att vi är alla eniga om att inflationen är för låg. Vi är också eniga om att vi ser en ganska god tillväxt framför oss. Och vi är eniga om att hushållen lånar för mycket. Sen gäller det att väga ihop det här, och där kan man lägga lite olika i vågskålen. Då. Det har vi gjort, men det är i grunden ingen stor fråga när det gäller själva beskrivningen av var vi är och vart vi behöver vara på väg. Du är inte så missnöjd med beslutet idag? Att penningpolitiken för närvarande kräver en låg ränta, det är inget konstigt med det, givet att inflationen är där den är. Sen kan man bedöma lite olika hur man hanterar det. Du kommer inte ligga sömnlös under semestern? Nej. Ja. Ja, men Stefan Ingves, det är ju också så att ni reserverar när det gällde räntebanan, och det är ju, måste man säga, en kraftig sänkning av räntebanan från i april. Tror du inte att det här skapar ändå en viss känsla på de finansiella marknaderna av att 1. Du är överkörd, och 2. Det här underminerar trovärdigheten för dig. Hur ser du på din ställning som riksbankschef? Nej, det tror jag inte. Vi har den här beslutsordningen, och då får man räkna med att det här kan inträffa. Som jag nyss sa, när det gäller den allmänna beskrivningen av svensk ekonomi, världsekonomin och vart vi är på väg, så är vi överens om den bilden. Så att det här är inte i det avseendet någon stor fråga. Du att inte någon i majoriteten är här och kan svara för sig, men kan du svara för de som har röstat för en större räntesänkning än dig? Ja, jag talar för majoriteten, därför att det är den roll som jag har. I övrigt så återkommer vi till det längre fram i resten i protokollet. Okej, då är frågan. Det här stora steget hade ni kunnat ta i december, när ni hade upptäckt att fastslagit att ni ligger väldigt fel för närvarande med inflationen. Men då tog ni ett litet steg. Varför egentligen tar ni det här stora steget idag
när så att säga, förutsättningarna för det har funnits under ganska lång tid. Det här är inte så förfärligt annorlunda jämfört med många andra tillfällen när man funderar på vart världen är på väg. Och sen gradvis så ackumulerar man mer och mer information, vi analyserar mera internt och vi grunnar på det. Och sen vid någon punkt så kommer man till slutsatsen att nu har det ackumulerat så mycket data och vi har resonerat oss emellan så pass länge och ingående så att vi är övertygade om att ja, världen är lite annorlunda än vad vi trodde tidigare och då tar man konsekvenserna av det. Ni hade ju fått en hel del svar trots allt i företagsundersökningen om prisutvecklingen och hur de ser på priserna. Även om det inte är fullständiga undersökningar som ni ska presentera senare i höst. Men om jag läste den rapporten rätt om företagsundersökningen så var det snarare så att företaget angav att de hade haft ganska normala marginaler. På det temat så kan jag bara göra en lite reklam för en fördjupning som vi har i rapporten där vi gräver vidare i vad den låga inflationen beror på. Som Stefan var inne på så har vi tidigare pratat om att det har varit svårt för företagen att skicka vidare kostnadsökningar till konsumentled. Och den bilden får vi bekräftad i den här undersökningen som vi gör tillsammans med Konjunkturinstitutet. Det du tar upp är ju den företagsundersökningen där man pekar lite grann på marginaler. Så titta nu på det här diagrammet där vi benar upp vad beror den låga inflationen de senaste åren på. Och där högst upp har vi kostnader och marginaler. Eller marginaler och kostnader. Och i den här fördjupningsrutan så går vi igenom kostnaderna. De är lite lägre kanske än de varit historiskt. Så vi får en liten nyanserad bild i den här inflationsrutan. Dessutom lyfter vi fram att under de senaste åren har energiprisutvecklingen varit mycket, mycket lägre än historiskt. Och det bidrar också till att inflationen är låg. Och sen så har vi livsmedel som har utvecklats på ett väldigt, väldigt svagt sätt den senaste tiden. Så det är flera faktorer som samverkar till varför inflationen är låg. Finansieringskostnader också där. Det ingår i den här kostnadsbiten, så att det finns där. Men det är många samverkande faktorer. Ett gemensamt tema är att det är låg efterfrågan och vi tror då att i takt med att konjunkturen stärks framöver så kommer företagen kunna höja sina priser. Så att därför tror vi på att inflationen kommer stiga mot 2% mot slutet av eller början av 2016. Om man tittar på prognoserna, nu är det svårt att jämföra eftersom det är en helt annan ränta som baseras på det. Men tittar man på prognoserna så är inga bestämningsfaktorer särskilt mycket annorlunda jämfört med i april. Men hur skulle det ha sett ut utan den här stora räntesänkningen och rättssänkningen av räntebana? Ja, det tar det naturligtvis längre tid innan inflationen når 2%. Det fundamentala här det är framförallt revideringen av inflationsprognosen och sen då konsekvenserna för penningpolitiken när det gäller det. Tittar man på de övriga prognoserna där så är det ju inte så där enormt stora förändringar om man tittar på sig BNP till exempel eller arbetslöshet. Även om man tittar på enhets arbetskostnader och nej, men vi kommer inte ifrån det att under lång tid så har vi haft att fundera på och grunna på vad sker när det gäller inflationstakten, inflationstrycket i världsekonomin och i Sverige. Och som jag sa, så småningom ackumuleras det tillräckligt mycket information så att man får bestämma sig för om världen ser ut som tidigare eller om den har ändrat sig. Och den här gången kom vi till slutsatsen att den hade ändrat sig. Ja. Vad gör ni om det här inte räcker? Om inflationen ändå fortsätter att överraska och är lägre än era prognoser säger? Ja, vi tror att det här räcker. Det är ju den bedömning som vi gör. Gör det inte det, ja, då har man en låg ränta ännu längre. Och så får man då fundera kring det. När ni hade mötet igår fanns det diskussioner om det här inte skulle räcka, då skulle vi kunna göra det här och det här och det här. Det här är den bedömning vi gör i dagsläget, så det har inte varit en aktuell fråga. Däremot så är det naturligtvis så att vi, precis som många andra centralbanker, är väl förtrogna med tekniken, eller de tekniker man använder om man tycker att man behöver göra någonting annat utöver det som vi kan kalla den gängse penningpolitiken. Men det får vi hantera den dagen i så fall om det skulle vara aktuellt.
Alltså, är ni förtrogna med tekniker som till exempel kvantitativa lättnader också i Sverige? Ja, i den meningen att vi vet ju hur man gör både det ena och det andra, och vi tog ju ganska rejält då när det var stora bekymmer 2008 och 2009 och vår balansräkning expanderar väldigt kraftigt. Så kan man göra såna här saker på en rad olika sätt, och vad det är än man liksom tittar på så får man ju anpassa det alltid till de så att säga nationella förhållandena, därför att inget finanssystem är ju identiskt med ett annat. Något filosofisk fråga kanske, men givet låga efterfrågan, givet även då från omvärlden, men hur effektiv är egentligen penningpolitiken i ett sånt läge? Vi tror att den är effektiv, framförallt därför att vi inte har bekymmer i den finansiella sektorn i Sverige. Och det är viktigt. Det är oerhört viktigt om man till exempel jämför med en rad länder i Europa där man har stora problem i banksektorn och där, hur man nu ska uttrycka det, den traditionella kreditkanalen har mer eller mindre slutat fungera, vilket är ju det så som det brukar se ut efter en finanskris. Så att i det avseendet så är vi i ett annat läge än många andra länder, och det betyder då att det rimligt att tro att penningpolitikens effektivitet är större här än på annat håll. Men alltså, varför ska företagen efterfråga mer krediter om de känner att de får inte en efterfrågan på sina produkter och tjänster? Jo, men när det gäller den penningpolitiska aspekten på det hela så är det ju så att om det är billigt att låna så är det lättare att låna, och då lånar man mer och då efterfrågar man efterfrågan och mer, och det är också lättare att investera. Samtidigt, vilket ju då är också en komponent i det här i dagsläget, så är ju det att så vitt vi kan se så kommer då konjunkturen att förbättras både i EMU, i USA, och världstillväxten de närmaste åren kommer att vara god. Och det innebär att om export och import är 50% av BNP, vilket det är i Sverige, då finns det skäl att tro att exporten kommer gradvis att stiga här i takt med den starkare konjunkturen. Sen i dagsläget så understöds det då ytterligare när det gäller konjunkturbilden i Sverige av den låga räntan, därför att det bidrar ju till att hålla uppe efterfrågan i den inhemska delen av svensk ekonomi. Ja, Bank of Englands ordförande sa ju nyligen att han tror att det finns en ny normal ränta. Hur ser ni längre fram? Alltså, har ni prognoser fortfarande längre fram om att vi ska gå till det nya normala? Nej, det är inte så att vi har fastställt en normal ränta i dagsläget. Därför att det kräver nog ytterligare en hel del grubblerier om det finns en sådan ny normal ränta. Utan vad vi nöjer oss med, om man då tittar på den här grafen till exempel, det är att räntan stiger ganska långsamt mot en högre nivå. Men om det sen då så småningom innebär att räntenivån varaktigt är någon annanstans än där vi trodde att den skulle varaktigt vara, sig fram till 2006-2007 eller någonting sådant. Det är en fråga som vi och många andra får slita med. Så att vi har inte satt ner foten i dagsläget. Okej, okay, jag tar en till här. Ja. Janet Yellen sa igår att styrräntan är ett ganska trubbigt och inte så bra instrument för att hantera finansiella instabiliteter. Ni kanske har sett detta. Hon menar att det leder till ganska stor volatilitet och liknande. Ni har samtidigt sagt att det här synsättet, att ni ska använda styrräntan till att just hantera sånt här, har blivit ganska spritt i världen och sådär. Hur ser ni på den kritiken där, att ni har ju faktiskt gjort det, använt styrräntan för att hantera finansiella stabiliteter? Det är en pågående diskussion. Det är en pågående diskussion som drivs i hela världen, där man kan ha alla möjliga olika åsikter på den frågan. Samtidigt ska man komma ihåg att olika länder är ju liksom i olika lägen vid olika tillfällen. Det är skillnad mellan att försöka undvika en katastrof jämfört med att plocka ihop bitarna efter en sådan. Men man kan komma till lite olika slutsatser. Och sen så beror det naturligtvis ytterst också på vad som görs eller inte görs när det gäller övriga typer av åtgärder.
Så att du menar att ni ser ganska lik på den då? För hon menar ju också att det egentligen är bättre med annan makroprinciper. Ja, det pågår ju ett samtal i centralbanksvärlden om de här frågorna. Det har pågått i många år. Det är intensivare idag än vad det var sig för 7-8 år sedan, eftersom man hoppades att världen inte skulle bli som den blev. Och då lever vi fortfarande med det här att vi grubblar på hur ska man då hantera detta. Och det är ju sprunget ur det som den här diskussionen om det som kallas för makrotillsyn har kommit. Och det är också ur det hela diskussionen om hur mycket kapital bankerna ska ha också har kommit. Och det är klart att ju stabilare den finansiella sektorn är, desto mer tål man och desto mindre behöver penningpolitiken ägna sig åt att fundera på det. Okay. Jag återkommer till en viss fråga där beträffande eventuella nya åtgärder. Räntebanan indikerar ju, som det brukar heta, att styrräntan troligen blir oförändrad, men att det är större sannolikhet att den sänks än att den framåt senare år. Men jag vet inte om jag tolkade ditt svar nyss rätt som att om det behövs nya åtgärder så är det inte en räntesänkning utan då är det andra åtgärder. Det kan inte jag säga i dagsläget. I en teknisk mening så har inte reporäntan nått botten. Sen om världen blir annorlunda än vad vi föreställer oss i dagsläget, ja, då får vi hantera det eventuellt både med ränta och annat. Men det är inte en fråga som är aktuell för dagen. Jag frågar, räntekorridoren har väl sänkts i motsvarande utsträckning? Ja. Och det innebär att vi har minus... Inlåningsräntan är minus en halv, men då är det viktigt att komma ihåg att om räntan är 0,25 så har vi ett inlåningsöverskott i banksystemet på sig ungefär 55 miljarder och då kommer de pengarna in antingen till 0,15 eller till 0,25 lite beroende på om det är overnight eller om det är en veckas riksbankscertifikat. Och det där varierar lite över tiden och det innebär att man kan förvänta sig att dagslåneräntan är någonstans mellan 0,15 och 0,25. Och att det är normalt sett om allting fungerar som det ska, och det gör det, för vi vet ju hur det här går till dagligen, så är det mycket, mycket små belopp som hamnar på minus 0,5. Så i teorin här så skulle man kunna sänka 15 punkter utan att man behöver hamna i ett minusförfarande i de här finjusterande operationerna? Ja, allting hänger ju på hur man gör de finjusterande operationerna liksom när det gäller det rent så att säga, tekniska i det. Så att det kan man säga så här tekniken är ingen begränsning när det gäller att utöva den penningpolitik som vi önskar. Men när det gäller de här tekniska frågorna så är det inte den penningpolitik som man pratar om i dagsläget. För den pekar ju åt ett annat håll. Mm. Vad menar du med det? Kan du utveckla det lite grann? Tekniken, du säger att det finns en del andra åtgärder till en sänkning, det du menar? Ja, det är precis det, och det har vi också gjort tidigare, och många andra centralbanker har gjort det, och de erfarenheter har vunnits kan vi väl säga sedan 2007, 2008, 2009 på olika håll i världen, så att det är en mindre fråga i dagsläget än vad det var då. De delar liksom tekniska diskussioner. Ja, om det inte är några fler frågor, en till då. Jag tror det var 28 maj som du uttryckte en viss oro för att den reglerande myndigheten, som jag tror du uttryckte det, skulle, som inte då har en hög grad av politisk självständighet, skulle drabbas av en slags inaction bias. Jag översatte det till att FI styrs av Finansdepartementet och det är att de inte då har göra vad som krävs. Det återstår att se. Vår uppfattning är att man behöver göra mera. Sen om det är Finansinspektionen eller någon annan, det är en framtida fråga. Men mera behöver göras utanför det som vi sysslar med. Så, tack för idag. Ha en bra sommar.